Hej och välkomna till Sundhult. Man skulle ju kunna tro att vi bara håller på och bygger äggmobil. Men lite annat får vi göra mellan varven. Och nu är det dags att flytta korna och kalvarna från Sundhult bort mot Kärnebygd. Där de ska vara i höst och vinter. Och då brukar vi flytta dem här genom skogen. Men nu som ni ser här så är vägen blockerad. Nu tänkte jag helt enkelt börja med att arbeta upp det här vindfället. Så att korna och kalvarna kan komma fram. De här huggarsängarna är nog ett av de bästa köpen som jag gjort. Monitor tror jag det står på dem. Så om det är märket eller modellen. Men de är grymt sköna helt enkelt. Även de här fannerbyxorna gillar jag skarpt. Thank you.
Och så kan det gå när man ska dra undan en gren och dra undan kameran istället. Men nu ser ju faktiskt vägen helt ren ut. Så att då ska jag bara hem och hämta lite stängseltråd. För vi ska ta dem fortsatt ut över landsvägen. Så där behöver vi sätta upp några trådar över lite vägar som ansluter. Hur många har vi här? Det är 21 stora, det kan du inte vara. Nej, det är inte. En minst 20 alltså. 9, 10, 11, 12, 13. 15 röda. Och så har vi 3 svarta. Och sen har vi Luna. Och så har vi Citron. Ja, kom då, kusina! Kom här då, kusina! Ja, kom då, kusina! Kom då! Ja, kom här då! Bra, kusina! Kom här då! Fint, kom här nu. Ja, kom då, kusina. Kom då. Kom, kusina, kom. Kom då, kusina. Ja, kom här då, kusina. Kom då. Bra, kusina, kom här då. Ja, kom då, kusina. Kom då. Det är fint, tolvan. Kom här, gumman. Ja, kom då, kusina. Ja, kom då. Hitåt ska ni. Kom då. Kom här, tolvan. Kom då. Kom här nu. Och nu gå tillbaka till vägen. Kom här då. Ja, kom då, kusina. Kom här då, kusina. Det hjälpte ju inte att jag plockade bort trädet. De gick samma väg som de gick förra gången. Ja, kom då. Kommer de. Ja, kom då, kusina. Kom här. Hitåt ska ni. Ja, kom då, madamen. Kom här då. Kom här. Hitåt ska ni. Kom här. Kom då. Kom här då, kusina. Ja, kom då. Kom här, kusina. Kom då, kusina. Ja, kom då. Kom här då. Fint, Pia. Det är bra du visar vägen. Kom här, ja. Kom då. Ja, kom här då. Bra, kusina. Fint. Så ja. Så ja. Lugnt och fint. Du räknar dem, va?
Jaha du, ja, det är Margareta. Hon gillar inte asfalten. Hon gick där förra gången också. Nu är kommer Ingrid springande efter henne. Och så har vi Greta sist också. Ja. Bra att få lite hjälp. Greta, hon tar det lugnt hon. Var du nere i leran och letade gräs innan? Ja, går du ner där? De är där. Då lämnar vi de nöjda djuren i hagen och säger hej hej från Sundhult.